Jag har efter 10 års uppehåll tagit upp sången för 1,5 år sedan igen. Och det är svårt att hinna med allting när man har jobb och familj och så. Så då blir det ovärderligt att kunna åka iväg några dagar så här och kunna ägna sig helhjärtat åt sången. Och kunna få gå på djupet för en gångs skull. Jag kom hit med några frågor om just höjdtoner i en aria. Och det som workshopen har hjälpt mig med är just att få de där tonerna att kunna tas med större frihet och med mindre ansträngning. Vilket ger större självförtroende att kunna genomföra hela arian.